Kristoffer, kan inte du berätta lite om dig själv? Jo, absolut. Jag började starta min fotbollskarriär vid 4-årsåldern. Som jag spelade i Flemingsbergs IF, som då tillhörde Huddinge IF. Efter 5 år så gick jag till Huddinge IF och körde med dem 2 år. Tills jag blev 11 år. Där jag flyttade till... Där jag spelade för AIKs ungdomsakademi då i 3 år. Tills en agent upptäckte mig och skickade mig till Stoke City. Jag var där, jag var i Stoke City några månader. Sen fick jag en skada, så jag var tvungen att komma tillbaka hit till Sverige. Och då kontaktade av sig mig direkt för att skriva ett kontrakt då. Och just nu är jag på lån från AFC till Huddinge IF. Och ska försöka göra allting för att kunna stanna här i Huddinge IF. För jag känner att det är här de satsar på unga, de ger möjligheter till unga. Till skillnad från AFC som bara köper spelare, för de vill nå allsvenskan så snabbt som möjligt. Så det är ett köpande lag och så. Så det är där det är just nu. Yes. Du beskrivs som en defensiv spelare. Var trivs du bäst själv? Jo, alltså det är defensiv mittfält. För jag känner att det är där man kan vara aggressiv. Det är där man kan lägga sina bollar och, ja, jag är en väldigt aggressiv spelare och så jag älskar den positionen. Du nämner aggressiv, vad har du fler för styrkor som spelare? Jag är bra med boll och jag kan lägga bra bollar då och då. Sen är jag ganska teknisk och sådär lite. Men det offensiva spelet måste jag jobba mer på, känner jag. Och det är lite. Att få den här chansen i Huddinge, träna och spela med äldre, hur mycket betyder det för din fotbollsutveckling? Jo, det betyder enormt mycket. Förra säsongen spelade jag i division 3, så nu är det division 1. Så det är ett stort kliv jag har tagit just nu. Och det är bra spelare i truppen, alltså de pushar mig mycket, jag är ung och så. Så ja, det är jättebra, så jättefint kliv alltså. När du möter jämnåriga då, hur ser man på dig att du har den här rutinen både från division 3 och division 1? Jo, alltså för mig, jag känner när jag börjar komma ner till junior, måste jag visa att jag är en A-lagsspelare. De måste se upp till mig, jag måste vara en förebild till de yngre som inte kanske spelar med A-laget och sådär. Så det är där det ligger. Vi finns på plats här idag med anledning av morgondagens stjärnor. Hur mycket känner du till talangmatchen? Jo, alltså jag känner till lite. Vi har snackat lite om det sådär. Men vi har bara snackat lite. Så jag vet inte så mycket. Men jag vet bara att det är match man ska köra. De norra talangerna och södra talangerna. Så är det match som arrangeras. Har du valt att sätta upp några individuella mål för denna säsong? Ja, absolut. Alltså... först och främst göra några inhopp. Eller jag har gjort några inhopp, men kanske få lite mer minuter, kämpa mer och utveckla min offensiva spel. Men fortfarande jobba med min defensiva sida också för att utvecklas mer och bättre. Avslutningsvis, vad ser vi dig om 5 år? 5 år sen är med England, absolut. Det är där jag satsar. Alltså. Där är min liga, jag känner att min spelstil är där den passar. Så det är där.